Ja, här ser vi en som drillar nu. Ska vi se? En tångruska. Jag ser inte vart han är, så jag går in. In. Där är han. I tångruska fisken. Oj, men nu, den är finare. Ja, men jävla salladen vill jag ju inte ha med. Jo, men ni ska ha sallad till fisken. Ta nu Hickis. Du får visa skägget Larsson var skåpet ska stå. Ser vi en? Ja, den är finare. Kolla. Ja, bättre är han ju då. Absolut.